halt och lytt, en dålig häl har du i alla fall. Mirsad Halvacic i FC som är och tränar idag. Du kan berätta om skadeläget till att börja med. Ja, det är väl någon sorts information jag gått på, men jag börjar träna nu i veckan, det känns bra. Så bara steglade sakta men säkert. Jag pressade på lite för mycket kanske när jag väl kände från början. Jag knöt näven kanske och körde på för mycket, men det är okej nu. Berätta om din roll annars här i Kristianstad. Planen tänker jag mest då. Ja, jag har omskolats, eller jag valde att ta steget hit tillsammans med diskussioner som jag hade med Mladen och Sven bland annat, att jag ville spela mittback. Okej, hade du verkligen så mycket att säga till om det? När ja, det mittfältare det. Blir mittback, jag brukar aldrig vara deras egna idéer. Det var därför jag kom hit. Så det var faktiskt mitt val, även om jag har en bakgrund att spela offensiv fotboll. Sist bara förra året i oktober så spelade jag anfallare i Lund. Blev 4 poäng den månaden. Men jag kände att jag ville testa på något nytt och där jag kan sticka ut lite med min fot, med min snabbhet och så vidare. Och sen har jag även vunnit mycket nickdollar, vilket man kanske inte trodde. Det är väl ändå gött att ha en anspråk i mittbacken att bara ta emot bollen från målvakten och ge den till sexan där på mittfältet så får de sköta allting. Det är väl bra för hela laget om en mittback kan sköta upp spelen till så stor grad som möjligt. Ja, fotbollen har ju förändrats senaste tiden. Där man vill spela en attraktiv fotboll i alla divisioner, även utomlands. Jag kände att jag kunde bidra där med min fot och min erfarenhet sen innan på olika positioner. Men även spelet utan boll. Så det som du säger, det är ju en styrka att kunna ha spelat offensiv fotboll innan när man väl har en uppspelspunkt kanske från backlinjen. Hur många matcher har det blivit? 4-5 matcher innan jag fick den här lilla skavanken. Min omgång 9 nu. Vad tycker du om Lunds inledning? Vad tycker du om Kristianstads inledning på serien? Väldigt stabil. Vi har spetsat till en hel del. Jag tror vi inför förra matchen så hade vi släppt in minst mål i serien, om jag inte har fel på det. Så vi har den defensiva biten har vi skött väldigt bra. Och vi jobbar som ett lag och alla drar mot ett samma mål. Så det, den biten. Sen har det väl varit marginalerna som kanske inte har suttit där vi kanske skulle haft någon poäng mer. Men det säger väl alla. Ni ligger ju i mitten där och har 5 poäng till negativ kvalplats, men också 5 poäng upp till positiv kvalplats. Vart blickar ni? Ja, alltid framåt. Sen är det nog för tidigt att kolla tabellen. Så vi tar som sagt en match i taget. Vi vet att vi har gjort bra och det är bara att fortsätta trumma vidare på det. Du, ett par ord bara om den här gräsmattan. Vi sitter här på hybridgräset på Kristianstad fotbollsarena. Vad tycker du om det? 95% gräs, 5% blandat skit. Ja, det andra känner jag inte av. Men det känns ju som att man sitter liksom i en park. Förra året spelade jag nästan bara konstgräsfotboll, så jag är glad för det här. Man är ju väldigt privilegierad, eller vad säger man? Privilegierad. Ja. Jag har också problem idag. Nej, men att få spela på gräs, det är inte så många lag som i Sverige nu som spelar på gräs, vad jag. Så det är jätteskönt att kunna få träna och spela på sin hemmaplan, huvudarena. Jag undrar om det finns några bättre gräsplaner i Skåne överhuvudtaget här. Den är nog svårslagen. Sen har det varit en lång vinter, men den kommer nog bli bättre. Ja, bara om man inte går för vilt och spelar amerikansk fotboll på den här gräset också. Ja, just det är väl det som har varit lite problem i år. Det har varit några matcher som har varit precis innan vi har spelat så igår. Du, hur ser det ut på träningen här annars då? Det är någon till halt och lytt där och det är ganska positivt. Hur då? Det är väl Omar Dampa som springer omkring och tror att han är kejsare över alla? Ja, det får han tro om han vill. Vilka annars är det som glänser mest på träningarna skulle jag vilja säga? Det är inget jag har reflekterat över så mycket om jag ska vara helt ärlig.
de som pratar mest hörs väl och syns mest. Det kan och Madampa passade precis en håll. Du måste höra till ovanligheterna. Nej, han har faktiskt varit en väldigt... Ja, nu gjorde han mål då. Ja, precis. Ödmjuk som man är. Viktig uppspelspunkt för laget. Bidrar väldigt mycket både offensivt och även defensivt. Så det, man är tacksam av honom. Oj. Hisses, där har jag till min mormor skjutit lägre. Vi ser att det var gräsigt fel. Du, Simrishamn borta i helgen, vad tror du? Vi går för vinst, som nej, alltid. Men vad tror du? Hur kommer det se ut då? Vinst. Ja, det kommer vara ett krig där ute på Korsamål. Ja, det är möjligt att kriga är vi bra på. Så om det är kriget och kämpainsats som kommer avgöra poäng, så ska det vara vi som vinner matchen. Sen försöker vi alltid spela boll och stå för en attraktiv fotboll. Men ibland måste man ta hänsyn till motståndarna, till planen och så vidare. Så. Nu sitter ju i sitt kallis och tänker, kommer Mirza att spela? Kommer han spela eller inte? Vad säger vi? Ja, det är ingenting jag uttalar mig. Ja, du är klar alltså. Lycka till! Ja, det vet jag. Tack!